Idag är jag naken. Jag har ingen tumstock i fickan. Hej, mitt namn är Daniel Tholén. Det är jag som ligger bakom den här YouTube-kanalen. Och det är mig ni ser i byggavsnitterna. Jag tänkte att jag börjar den här serien med att presentera mig själv lite grann. För det har jag inte gjort tidigare. Jag är en självlärd hantverkare på drygt 40 år som är bosatt i Uppsala och driver eget företag sedan 10 år tillbaka. Firade faktiskt 10-årsjubileum i april 2021. Allt är egentligen en slump. Jag skulle göra det här något år för att jag behövde rensa huvudet ifrån dåvarande arbetsuppgifter. Och 10 år senare så håller jag fortfarande på för att det är så förbaskat roligt. Mitt företag är mest snickeri, men jag syr även viss inredning till bilar, båtar, sadlar till kust- och motorcyklar i mån av tid. Jag har jobbat med bilar som bilmekaniker, jag svetsar, hållit på med reklam i viss utsträckning och jag syr som sagt och snickrar. Så att egentligen så är det väl det som faller under ramen för hantverkare. Jag har inte kommit på något bättre samlingsord för vad jag gör egentligen. Det är väl 10 000 kronors frågan på en fest. Vad jobbar du med? Just nu eller överlag? Jag ställde en fråga på mitt Instagram för några dagar sedan. Angående en stämkniv bara. Och jag ställde frågan om verktyg som ni använder i er vardag. Och som ni känner er beroende eller inte klarar er utan på ett eller annat vis. Jag har varit överöst med svar. Vilket leder fram till det jag gör nu. Jag fick en idé om att det här måste vi prata mer om. Verktyg och maskiner berör hobbyhantverkare så som proffshantverkare. Vi gillar maskiner och verktyg i stor utsträckning. Så därför så ska vi ju ha en programserie på min YouTube-kanal där vi pratar maskiner och verktyg. Jag ska komma på ett bra namn, kanske redan har gjort det och i så fall så heter serien redan det. Om inte så ska jag förlura på det och kanske också kan få tips och råd från er. Kommer någonting intressant. Om du har en bra och rolig idé på vad det skulle kunna heta, lägg en kommentar nedanför. I mitt huvud så ska jag bjuda in gäster där vi kan prata om tidigare relationer, nuvarande relationer till verktyg och maskiner. Hur har det förändrats över tid? Hur använder vi oss av maskiner och verktyg idag kontra för 5-10 år sedan? Har du någon drömmaskin som du bara vill köpa men inte riktigt har haft råd eller tyckt har varit prioriterad? I det här första avsnittet, eller vad vi ska kalla det, den första delen i en kommande serie, så tänker jag att jag börjar med att prata om min relation till maskiner och verktyg. Min relation ändras över tid. Ibland så har jag sån kärlek för att ha de absolut modernaste, häftiga, dyra, snygga och onödiga maskiner. Ni kommer att få se det framöver i den här serien. Och andra perioder så vill jag egentligen bara jobba med händerna och de verktyg som faktiskt är grunden till allt hantverk och hur man byggde förr med då en fogsvans, stämjärn, en hyvel eller en rubank eller en yxa för all del. Min relation till maskiner och verktyg har också förändrats över tid. Kanske eftersom vi blir modernare, vi har smidigare verktyg, vi använder oss av mycket mer batteridrift än tidigare. Men framförallt så har jag sett hos mig själv att jag går ifrån stora, tunga, häftiga maskiner till att försöka utföra samma typer av jobb med mindre antal maskiner. Och kanske lättare maskiner. Några år efter att jag hade startat mitt företag så drömde jag om en stor servicebuss. Alltså det skulle vara ståhöjd i tak, det skulle vara arbetsbord, alla maskiner fick plats. Det skulle liksom vara sorterat bara på rubbet. Det skulle bara in och hämtas skruvväskor. Jag ville ha varenda skruv som fanns, varenda spik alltså uppmärkt i sortimentlådor. Jag ville verkligen ha en stor buss. Till idag då jag funderar på hur jag ytterligare ska kunna gå ner i storlek. Och jag har en Toyota ProAce. Alltså en normal, stor eller kanske lite mindre buss än generellt. Vilka maskiner behöver jag på riktigt ha i bilen?
Vilka maskiner kan jag ta med mig beroende på ändamål när jag vet vad jag ska göra? Så där är jag idag, att jag försöker banta ner antal maskiner som jag har med mig. Inte nödvändigtvis antal maskiner som jag äger eller som står i snickeriet eller på verkstaden. Men det jag ska ha med mig. Detsamma gäller mina personliga handverktyg som jag har på mig. När jag började bygga, alltså även på hobbynivå, då ville inte jag riktigt ta på mig bältet. För att jag kände mig lite ledigare om jag inte hade bältet på mig. Vilket egentligen slutade med att jag hade alla verktyg från bältet i fickorna. Så mina byxor eller shorts var ju tyngre än vad bältet var från början och jag var inte det minsta ledig. Och idag så har jag gått helt åt andra hållet. Så att jag har inte ens, lyssna nu, och det här kommer att låta helt sjukt. Men jag har inte ens en tumstock i min ficka. Jag har inte ens en tumstocksficka på de shorts jag använder idag. Det här är någonting som skulle vara helt sjukt att berätta för mig för några år sedan. Att jag inte ens skulle ha en tumstock i fickan. Jag var också den som sa, om det var någon som frågade, har du en tumstock? Så var jag, ja, jag är väl inte naken. Frågar en hantverkare om en tumstock, det är väl klart. Idag är jag naken. Jag har ingen tumstock i fickan. För den är i bältet. Och jag finner en sån glädje i att hänga av med det här, hänga det på en spik och gå och ta en kaffe. Helt utan vikt i byxorna. Jag är ledig. Jag hade gipskniv i fickan, jag hade polygrip i fickan, jag hade tumstock, obviously. Och det var pennor och det var... Idag har jag nästan ingenting förutom mina personliga tillhörigheter. Så att min relation till maskiner och verktyg har definitivt förändrats över tid. Och jag ser vart det är på väg någonstans. Jag försöker göra mig så lätt som möjligt. Jag säger att jag försöker resa lätt och jobba effektivt. Jag är nyfiken på hur du gör i ditt arbetsliv, i ditt hobbysnickeri eller generellt när du håller på och pysslar. Hur tänker du kring verktyg och maskiner? Interagera med mig antingen på Instagram, där heter jag tolen.daniel, och skicka DMs, eller så kommenterar ni här, så ska vi göra någonting superbra av den här programserien och den här, det här starten som jag precis har dragit igång. Har ni idéer på maskiner, har ni idéer på verktyg som ni vill att jag testar eller provar eller går igenom, diskuterar, beskriver, förklarar, hit me up så ska jag göra vad jag kan. Kul att ni följde med och lyssnade hela vägen fram tills hit. Jag lovar, det kommer att komma väldigt intressant material. Det kommer att komma intressanta gäster. Vi kommer att ha roliga samtal. Och jag ser fram emot att interagera med alla er om vad ni vill vara med om. Jag vet, ni vet. Prenumerera, tryck på klockan så får ni liksom en notifikation när det kommer ut ett nytt avsnitt från min sida. Men det här kan ni redan. Till nästa gång, ha det bra. Så ses vi snart igen.